esa luz de recepción al nuestro first fresher. Vid hava en neck var två som man gör en mucha flöve. Men ja, jag hade det man tutcha så jag vill snacka om det första för. Men så för några år sedan så bekänt det liksom att tacka för den. Och för en år sedan då får vi att ta upp och i det kom vi så ärnu lägga det fram. Det känns där att det är stort att det är mig först för att det är ju fantastiskt. Det är alltid störst och skottligt och honaligt och jag tror allt är stort att spela sig över det här. Och anket du kan man gott börja flänna till man blir fjollet ut och där är det så förbannat att ha det här. Så jag älskar att spela sig över det här och jag är otroligt begärande att det är roligt att spela sig över det här. Hur syns det att du skulle leva upp till det här förra flöna? Faktiskt inte förrän nu, för att vi har börjat snacka om mina med oss. Vi har bara faktiskt själva huxat som bara en av flöven. Nu ser vi den flöven och fast att inte huxat så rävliga när jag kom under gamla. Ja. Men nu tar jag lycka som damaskast och ja, och nu är det här alltså. Och tills vi har ätit samma spurning så är det åpenbart som det är så fyllt öjliga när jag. Så kanske nu blir man sin bench, men är det inte trösta med vi att hin tog två lag som två år har nog för inne bevisstid när jag först så att det klarar kanske börja två år rest vi är så. Nej, vet. Nej, han hade en airfax neck bed. Så jag ska se det själv så redan helt tus för några beds. Hon är bonar och hon är jag vet det äldre, alltså vi är 2 år äldre och det hör man på alla mat där det är textmässiga och tonlösa det. Så du vet att det är 4 månader att det är 2 år äldre. Ja, det var alltså 4 månader av 20 år inkvitt. Det var vi tar. Men nu är vi alltså 20 år äldre. Och i det är det 4 månader. Det är ju öliga trist hvis vi inte vill lycka när vi är i det som vi har varit. Men ta var det 4 månader och i det är det 4 månader av äldre. Det är det går vi i livet nu. Allt blir bättre ju äldre man blir. Vad är att när ni har blivit ute och givit en utgärd flöver? Att när ni är som så är så rävliga stora utan att vi hade ihop som att kanske här var en utgavkonsert i samband med det. Men han utgav konserten hon som skulle fram till i halvdelen till 16 mars hos ett halvfrutsat den här omkring. Och i Norrland hos honom som är en rättliga berg auditiv men en visuell konsert där det händer rävliga lite. Ja. Här är Rasmussen till Lokko och gå ett med vid den här tusen tack för er.